Ja, då har det blivit dags för motionen om intern demokrati, punkt nummer 13 på dagordningen. Ni finner den på sidan 63 i årsmöteshandlingarna. Det är Ali Kellashjärdi som har skrivit motionen och du är välkommen upp i talarstolen för att presentera den. Hej! Tack! Spännande att stå här i talarstolen. Det är faktiskt första gången för mig. Så jag ska presentera min motion som jag har skrivit, som handlar om intern demokrati och makt i vår organisation. Jag tycker att styrelsen har alldeles för stor makt hos oss. Det är det som bestämmer allt, känns det som. Vi andra i organisationen har ingen koll på vad som händer och vad som styrelsen beslutar under resten av året. Det enda tillfälle vi har att tycka till och bestämma är här på stämman. Och även här så tar styrelsen det största utrymmet och är dessutom så pass många att det kan vara med och påverka hur stämman beslutar. Därför föreslår alltså jag att styrelsen inte ska ha rösträtt på förbundsstämman. Då ska David Forsberg från styrelsen få svara på motionen. Nu är det faktiskt så att vi från styrelsen har redan tittat på det här. Och vi har tillsatt en utredning om det här som presenterades på förbundsstyrelsemötet i förra veckan. Och den visar att det här inte alls är något problem i våran organisation. Vi från styrelsen bestämmer inte så mycket som ni medlemmar verkar tro. Jag skulle snarare säga att styrelsen i själva verket har för lite makt. Och att ni övriga medlemmar har för mycket inflytande i den här organisationen. Tack David. Då har Felicia Högnelid begärt ordet. Jag tycker att det här som Alice säger är ett mycket bra förslag. Jag har länge varit mycket orolig för vad styrelsen egentligen håller på med. Vi har ingen insyn i deras arbetsstruktur. Hur ska vi andra egentligen kunna lita på styrelsen? De har ju inte direkt imponerat med sina ganska tafatta insatser hittills. Gibrilo Jallo har begärt ordet. Nej men Felicia, nu får du väl ge dig. Jag litar helt på styrelsen. Så länge du inte sitter där. För det sista den här organisationen behöver är ansvarslös karriärist i styrelsen. Okej, då har motionären Ali Kellashjärdi begärt ordet igen. Jag tycker Felicia har helt rätt i den här frågan. Jag har heller inget förtroende för styrelsen. Majoriteten som sitter där är alla från lite finare områden. Och vi vet ju alla hur deras syn på miljö och natur är. Då kommer vi snart göra om vår organisation till en golf- och seglingsklubb där vi andra kommer få slita som caddies och matroser. Gina Charro har begärt ordet. Välkommen upp i talarstolen. Det här är ett bra förslag, och, men jag tycker att vi ska fundera lite över det. Det rör trots allt våra stadgar och det är viktiga grejer. Jag vet inte, Ali, om du har tillräckligt med erfarenhet i en organisation för att förstå det. Jag tycker vi ger styrelsen i uppdrag att utreda den här frågan. Hur har andra organisationer löst det, till exempel? Ja, och då fick vi ett skriftligt yrkande från Gina där också. Nu har Felicia begärt ordet igen. Visserligen kanske Gina har rätt i att vi måste ta det lugnt i den här frågan. Men jag tycker verkligen inte att styrelsen själva ska få göra en utredning om det här. Då kan de skriva precis det som passar dem. Och sen sitta kvar med all makten ändå. Eftersom vi fortfarande inte har någon insyn i deras styrelsearbete. Jag yrkar därför att vi tillsätter en arbetsgrupp till utredningen. Okej, då skulle jag vilja ha ett skriftligt yrkande från dig. David Forsberg har begärt ordet. Jag tror att ni är ute på farligt vatten nu faktiskt. Om du, Felicia, driver igenom så att vi i styrelsen inte har någon rösträtt på stämman, då är det också du som måste ta hela ansvaret sen om det inte skulle fungera. Och jag tycker hittills att du inte verkar vara beredd att ta ditt ansvar i den här frågan. Men som vanligt, istället för att komma med konkreta förslag till förändring, så gnäller du mer generellt än att hugga i. Gina Charro har begärt ordet igen. Jag
Jag håller kvar vid mitt förslag och yrkar härmed då att styrelsen tillsätter en grupp för att göra en utredning om den här frågan. För den utredningen som de gjort, den presenterades ju bara för dem själva. Jag vill ha en utredning där det presenteras för oss alla. David Forsberg, välkommen upp i talarstolen. Jag vill bara säga igen att vi faktiskt redan har gjort en utredning om den här frågan. Och den nuvarande situationen utgör inte något problem. Så här ser det ut i alla organisationer och så ska det se ut. Ja, detta är en icke-fråga som tar upp både styrelsens och det här mötets tid. Kan inte vi gå vidare till nästa fråga? Vi har ganska många punkter att gå igenom. Okej. Är det någon mer som vill göra ett anförande? Det verkar som vi har tomt på talarlistan. Är vi redo att gå till beslut? Ja. Jag finner att vi har två yrkanden, en motion och ett förslag till avslag på motionen. Jag kommer att ställa dem mot varandra i följande ordning. Motionen mot avslag, vilket alltså är styrelsens förslag. De två yrkandena mot varandra och sedan mot avslag. Har alla förstått? Ja. Är alla med på detta? Ja. Vi ställer alltså först motionen mot avslag. Är det årsmötets mening att bifalla motionen? Ja. Ja. Är det årsmötets mening att avslå motionen? Ja. Ja. Jag finner att motionen har avslagits. Jag ställer nu de två yrkandena mot varandra. Är det årsmötets mening att bifalla Ginas yrkande att låta styrelsen göra en utredning? Ja. Ja. Är det årsmötets mening att bifalla Felicias yrkande att tillsätta en arbetsgrupp som genomför utredningen? Ja. Ja. Jag finner att Ginas yrkande har vunnit. Och jag ställer nu Ginas yrkande mot avslag. Kan vi bifalla Ginas yrkande? Ja. Någon däremot? Jag finner att Ginas yrkande har vunnit och att vi därmed ger styrelsen i uppdrag att tillsätta en utredning om detta. Då ska vi gå vidare med nästa fråga som handlar om lokalavdelningarnas andel av statsbidraget. Vi har alltså kommit fram till punkt nummer 24 på dagordningen som är en proposition från styrelsen. Lokalavdelningarnas del av statsbidraget. Och vår eminente David Forsberg från styrelsen ska föredra denna punkt för oss. Tack så mycket, ordförande. Ja, jag och mina kollegor i styrelsen har länge och väl vridit och vänt på den här frågan om hur stor andel av statsbidraget som ska gå direkt till lokalavdelningarna. Och vi har kommit fram till förslaget att låta 8% av statsbidraget gå direkt till lokalavdelningarna. Då lämnar jag ordet fritt med anledning av detta. Peter Edling, varsågod. Alltså jag blir så förbannad, 8%. Det är ju vi lokalavdelningar som är hela kärnan i den här organisationens verksamhet. Varför ska våra pengar gå till att betala en massa nonsens till riksorganisationen? Jag föreslår att 90% av statsbidraget ska utbetalas direkt till lokalavdelningarna. Ja, då lämnar du in en yrkandelapp till oss på presidiet också. Då står Djibrilo Djalo på talarlistan och därefter David Forsberg. Ja, Peter. Vi skulle ju självklart vilja se att lokala avdelningar hade mycket mer pengar. Och det tycker vi är en viktig fråga. Men vi har ju begränsat med kapital. Och ifall vi ska hålla upp den här organisationen så krävs det mycket mer resurser. Peter Edling har begärt replik. Då vet du att det är snabba svar som gäller. Max 10 sekunder för replik. Enligt vår arbetsordning. Alltså, låt mig uttrycka det så här. När jag var ung för länge sedan, då blev jag medlem i den här organisationen genom en lokalavdelning.
Jag tror nog även att du, Gibrillo, blev medlem i en lokal avdelning. Det var faktiskt där som vårt engagemang byggdes upp. Det går inte nog att poängtera lokalavdelningarnas värde. Så jag föreslår att även den här församlingen uppmärksammar lokalavdelningarna och dess värde genom att bifalla mitt förslag. David Forsberg från styrelsen har begärt ordet. Ja, nu under debatten så har vi i styrelsen diskuterat det här förslaget lite mer. Och vi har kommit fram till att 8% kanske är en ganska låg nivå. Så vi har bestämt att dra tillbaka det förslaget och istället komma med förslaget om att låta den del av statsbidraget som går till lokalavdelningarna stå kvar på samma nivå som den gör idag. Ja, jag lämnar in en yrkande lapp. Tack. Lilly Parsipor, varsågod. Fast alltså, våran lokalavdelning behöver inte så mycket pengar för att våran verksamhet kostar inte så mycket pengar alls. Så vi tycker det är mycket bättre om de pengarna behålls på förbundet så att de kan arrangera gemensamma kurser eller andra roliga gemensamma arrangemang. Så jag skulle alltså vilja lyfta styrelsens ursprungliga förslag på 8%. Jaha, talarlistan är tom. Och så fick vi in ett yrkande från Lilly Parsipor. Är vi då redo att gå till beslut? Finner så. Vi har då alltså tre förslag. Styrelsens, Peter Edlings och Lilly Parsipors. Jag kommer att gå tillväga så att jag ställer Lilly Parsipors förslag mot Peter Edlings. Det vinnande förslaget ställs mot styrelsens. Kan vi besluta enligt Lilly Parsipors förslag? Ja. Ja. I enlighet med Peter Edlings? Ja. Ja. Finner att Lilly Parsipors vann. Jag ställer det nu mot styrelsens. Är det årsmötets mening att bifalla styrelsens förslag? Ja. Är det årsmötets mening att bifalla Lilly Parsipors förslag? Ja. Ja. Jag finner att vi har beslutat i enlighet med Lilly Parsipors förslag.